No. Det var inget nytt. Ja. Prosit, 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 prosit. Så är den med. Huvudvärk. Jag gillar inte det. Fy-tre. Cars. Kan jag göra något mer? Det är mitt timme va? Jo! Så kör vi. Welcome to Melbourne for a weekend of fierce competition. We're a stone's throw from the beach here at the Albert Park Circuit. It might be party mood in the grandstands, but in the paddock, expectations and tensions are high. The Albert Park Circuit is bursting with rapid corners and a long straight where drivers can push their speed to the limits. Good attention to medium speed downforce will likely make beating this beast of a track just a little bit easier. We might still be early in the season, but that doesn't mean we can sit back and relax. Everything is up for grabs,
and nothing is certain at this stage. Stay right here, because we're just getting started. Jag kan köra först, då får vi se. Radio check, okej. Kom igen då. Pru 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 sit. Nej, det kan inte. Gå. Välkomna in, välkomna in. Struggling a little bit more with the rear. Okay, understood. Can we change tires? God, I'm very perfect. Understood. Yeah, the problem is so understood. Can you help me? Ja, men kom in då. The car is okay. It's pretty even. Okay. It's pretty even. Femtiofyra. Han kör verkligen under slut på däcken. Ja, då får jag med göra det sen.
Wait. Femtiofyra är den och 63 är den. Oj, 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 oj. Sounds like we've had a spin. Great! Oj, vad var det för jävla flabb? Han har redan 94%. Ja, ja, det är bara att köra, va? Ja, vad bra. Kan få upp dig till 80 eller vad på den här. Kör du vidare. Do you need any help with the balance at this stage? Ja, du får vara ut mer. Amen. Welcome back. Welcome back. Välkommen in, välkommen in. Kör på dig. Ja, det klarar sig denna gången med. Ja, så. Qualifying med Williams. Säsong 4. Radio check, radio check. Radio check, okej. Okay. Radio check, okej. Okay.
Snoda i vägen. Det var ingen fara. Snoda. Och vi kommer klara oss, så behöver vi inte köra ut igen. Gasly ska vi göra oss av med nästa gång. Jag tror jag vill ha antingen George Rush, jag vill ha han helst. Han kommer vara för dyr. 90% fick jag upp han och 96. Ah, vad gött. I'm ready to check. Yeah, confirm. Green light. Just for if I'm rain in the light. That is the train, essentially. Okay. Se när folk ser ut. Än bättre. Jag kör dem på för det. Det är några som chansar med soft som det gör. Alla går på soft. Tre som har... Inte minier.
Grön tid, han har ju lila tid. Snyggt. Wait a second, isn't it? Yeah, all good. Åh, ska vi ha. Okej, med Norris. Ah, får vi inte polen? Grön, han är gul. Ah, tvåa, trea. Hur långt efter var vi? Ja, ah, det är rätt nära. It's time for the final touches here on the grid, ahead of today's race. Qualifying went well for Williams, as attested by their strong position on the grid. Now it's all about finding that edge for the race itself. The work Red Bull did during qualifying was nothing short of spectacular. Now let's see if they can repeat that for today's race. And the weather is sunny here today, apart from a few clouds. Let's hope they remain scattered on the horizon. In any case, Melbourne is ready, and so are we. So strap yourselves in for the Australian Grand Prix. Nej, jag kommer köra tre stoppar. Jag tycker det är så jävla drygt att köra två när det sliter så hårt gör. Sen kan man dra ut lite på det. Så vi har quite a few clouds overhead as we look at the lineup on the grid. And there we have Pierre Gasly. A second place start for them today. They're in with a real chance. Norris there, further down the grid. They're up in third position, tantalizingly close to pole. The teams are ready to go.
get ready for the Australian Grand Prix. It's lights out, and away we go. Back in some kind of way. Down. Fantastic work. Just look after this tyre set though, look after it. Copy. Be released off. Confirm. DRS is enabled. Red Bull gained a place. Looked like a clean lap there as well, mate. Yeah. Ah, snaked. Snap, was war ich wieder. Red Bull moved up. And a new position just gained by Williams. Leclerc vill hänga på. Han vill inte. Ingen går in och byter det. Bra. Oj, jag så. Och sen vi kommer fram till nästa dag. And there's an overtake from Williams. Box. Yeah, confirm. Happy to box at the end. We can push a bit more. Yeah, confirm.
just push. Copy. We do not require any fuel liftoff. Copy. They fill in. Copy. Box and pit confirm. Box and pit confirm. Box, box. Down now. Yeah, confirm. Haas with an overtake. And confirm, lift off. Och så tar vi Lälens på dig sen innan du hoppar in bara. Det är en kurva till, två kurvor till. Understood. Back it out, back it out. Copy. And there's an overtake from Williams. Last lap was a purple lap. Snyggt. Did somebody spin out there? It's a race position gained for a Mercedes. And a new position just gained by Williams. Mercedes moved up a place. Thank you.
Oh. Just crashed. Let's take a look at the replay. All eyes on Kevin Magnussen here. Oh yeah, love. Oh no! And there's the crash. Mark my words, there'll be questions asked about that later. I think there's been contact on the track. Ah no, we've kollat på den, we've been seeing on it. Jag kommer för att stacka dem, men det är värt. Jag kom Gasly. Ja, men det var inte så farligt. Men det är så synd. Ah, det sa det ju att han körde där den andra. Okay. God kväll, herr Yvonne. Herr Yvonne, fru Yvonne. Herr. Fy mig. Ska du köra lite förr sen ikväll så kan jag få jag på. Om inte grabbarna Grys ska köra bort en stund, men jag kan, de kan inte vara vaknat än. Nej, jag är på väg till Göteborg. Ja, då så var det. Då är det dumt att spela förr faktiskt. Ja, kom igen. Vi kan ta safety car i ett varv till, hoppas jag. Nej, safety ending. Car is in this lap. Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Ja. Push, overtake, overtake, push. Och så kör vi standard på däcken, för den här banan sliter däck tydligen. Så. Head down. Yeah, confirm. Jag hoppas att få en trevlig resa till Göteborg då. Ja, det vet du, vänner. Oh, vilken omkörning. Ta han, ta han, ta han. Take from Williams. Ta han med då. Och du tar han. Vad gör du? Nej, nej. No guys.
No DRS, right? Yeah, confirm. Currently T1. Det är mycket bättre däck än han. Kom igen då. Han var seg att köra om de två. Det gillar jag icke. Copy. DRS enable, okay. It was a very good lap. Det är jättebra om du håller upp dem där. Kolla här, han drar ju iväg sig in i helvete ju. 3 sekunder. A purple lap. I'll let you know if the situation changes. Overtake is available. Overtake available. Yeah. So caution on the battery. Okay. Nej, men ta han då. Du kan inte ligga bakom nu, du kommer ju tappa. Vi måste öppna dig på pallplats med. Gött, då har vi etta, tvåa, kanske blir trea. So think about the lift off. Ja. Yeah. De två kommer att fighta den här platsen idag. It's a race position gained for Mercedes. Jag kan avvakta med att pusha på den på kvällen. We do not require any fuel lift off. And there's an overtake from Williams. Kom igen. Jag vill bli ett av tvåa första gången. Vi har gjort allt vi kan med den här bilden. Ourselves for a push. Copy.
And last lap. Ligger det vid till med däcken här. Ja, det lär ju komma trea i alla fall, som sämst. Vi får följa i cockpit här nu då. Jag tror att det heter både cock och pit. Dålig humor så här på fredagen. Ja, mm. Här sitter jag i min ensamhet. Kom igen nu. Du löser detta. Gashly. Norris wins it. He's first over the line. Etta, tvåa. Yes! Okay, that's the checkered flag. Yeah, thanks, guys. Yeah, we'll take it, mate. Fail 84, please, mate. Fail 84. Åh, det är ju vilket lopp gjorde det där. What a fantastic performance from him. Never have a team been more deserving of a podium. Everyone must be ecstatic. And after such a fabulous drive here today, it's no surprise to see this man land on the podium. For these drivers, they'll be taking home their trophies and a decent haul of points yes. for their team. Williams have got to be happy with their results here. This was good work. Absolutely. I imagine it'll be pats on the back all round, and deservedly so. After an intense weekend, the team ends in first place in the constructor standings. Now the teams will be looking ahead to Imola, where the season progresses with the Emilia-Romagna Grand Prix. Get ready for some fierce competition. Da-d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 a. Da-da-da-da. Champagnegaloppen, den är så bra. Det är den bästa låt jag vet. Nej, det är det faktiskt inte. En av de bättre kanske. Ja, det kan det vara. Vad har vi? Vi har två vinster. Tre podiums. Och en pool. Det får vi kolla upp. Aston Martin har inte fått några poäng, Alpine, Haas. Ferrari går dåligt. Oh ja. Ah, nu kommer de. Vad ska vi rösta på? Åh, det här blir mycket att göra i så fall. Oj, oj, oj. Ja, för mig spelar det egentligen ingen roll. Den tar vi. Vi får se vilken det är. Jag ska kolla Stefan här.
Han är 83, han är 82. Och inte i ålder då, för det hade varit gammalt. Steph. Scouta de två så länge. Det är ingen panik. Vi har så det räcker. Det behöver. Ja, det är 3 år. 5 år. Ja, det är bra. En dagar får vi det. 7 dagar får vi nytt skär. Ah, ja, men det är inget. Det är ju deras power. Eller? Snart dags att byta, men det kan vi ta längre fram. Då ska vi se. Det blir high speed, okej. De var rustade för. Bara för jag är så snabb. Ja. Det är alltså alla de här vi ska göra förändringar på. Åh, den blir jobbig. Jag har inte fått några nya timmar än. Om 14 dagar. Okej. Okay. Då kör vi 2 sådana. Så kör vi underfloor. Ja, vi får köra lite till nästa år. I alla fall. Ja. Köra den. Ja. Det är lite pengar att dra in. Vad är det? 1,5 miljoner? 1,3 miljoner. Ja, det kan jag köra. The hills of Tuscany are green to the south, but here in Imola, the air is red hot. Welcome to Ferrari's turf for the Emilia-Romagna Grand Prix. The track has been around since the 60s, but the first official Formula One race was held here in 1980. Let's see what excitement lies ahead this year. This is Imola, and it's an old school track with plenty of elevation changes and lots of corners. There's only one DRS zone here, but it follows the long straight right before Tamburello and should see plenty of action. At this early stage in the season, there are still plenty of opportunities for things to change. In this sport, there simply are no guarantees.
Ja, man blir så jävla dålig för det. Men vad är det? Varför blir det så dåligt? Our race weekend. Strävigt. Men att få ihop det som jag vill. Nej, ingen bra touch alls. Fan också, jävla helvete. Helvete. Helvete, Lushulov! Nej, nu ska jag kolla detta här. Ja, jag kör med den nu. I sista loppet vi kör med den. Radio check. Ja, yeah, I'm ready to check, okay. Green light. Ja, ja, vi ligger inte långt efter dem. Session.
take it. Copy. Did someone run wide there? Well, I'm in it. A radio check. Yeah, all good. Ah, men, nej! Nu får du skärpa dig, din dumme fan! Det är så här du ska hålla på nu så blir jag arg. Aj, bara det var dåligt.
race day has arrived. Iedereen. Showlight. Ok. Hey. Ok. Hi. The drivers there. Det känns som att det blir problem lite nu här. In anticipation of this, the Emilia-Romagna Grand Prix. And it's lights out, and away we go. Roll down. Go ahead. Position just gained by Williams. You're passed, you're through. DRS enabled. It's a race position gained for Mercedes. And there's an overtake from Williams. Red Bull gained a place. Men jag har Norris med uppe. Ja, det är bra. Pia är med där borta. Det är... Ja, det är ju varmt i den vi ska. Look like a clean lap there as well, mate. Ingen i toppen som kör 3-stoppare va? Nej. That sounds like someone's gone wide there. Sounds like someone's locked up. Red Bull moved up. Lift off. Copy. And confirm. Lift off. Confirm. Big lift off. Yeah. Jag kör vi han solo så det är bra.
fan vi sämre däck? Jag vet inte. Sliter våra bilar mer. I think someone's run wide. We can take a look now. Right, watch this. There's Schumacher. Går någon av dem in nu så... Ja. Det blir ju två stappade, va? Ja. Då får du gå in, ja. Ja, då får du gå in. Overtake is available. Overtake available. Yep. Sen får du sån dålig... Ja, kom fem, landa i Pellin. Kom in. So pick up the pace, pick up the pace. Okay. Down now. Yeah, confirm. Someone's run wide. Jo då, jag kommer köra julvart snart. Det är lugnt. Hallå läget, Jugge. Det kommer, tro mig. Jag sitter och väntar med mina två polare, men jag får se, jag kan få köra själv sen. Jag satt precis och tänkte på det. Ja, men det är skönt att höra. Hoppas det är en riktigt bra december månad. Jag till och med köpt lite paket och skit, så jag har fått några vagnar, men jag kan inte använda dem för jag är så kass. Men. Vi får se. Så bara kör för detta loppet i alla fall. Jag tänkte. Familjen har förkylning. Ja, det är ju den årsidan tyvärr. Vi är samma på jobbet. Alla går runt och hostar och så. Ja, han ska in, ja. Ja, det jag tänkte. Okej. Okay. Ja, precis. Det är det som gäller. Nej, pittar du inte? Nu ska jag
ska ju pitta. Jag har sagt 1000 gånger. Jag har gjort det. Ah, my bad. I så fall. Okej, okay, let's box this lap. Box this lap. Äntligen, ja, vi hängde med han hela vägen, det är bra. So focus on just bringing your tire temperatures back under control for the moment. Jag gillar när de har fått upp snacket med alla gubbar. Mercedes moved up a place. Was a strong lap, wasn't it? Confirm. And a new position. Just gained by Williams. And there's an overtake from Williams. Ja, var du ute för länge? Åh, jävlar! Varför blir det så på dig? I think we've had a car run wide. It's a race position gained for Mercedes. Nej, men snälla någon, varför får du minus? Jag är ju på allting annat för dig. Is that a lockup? Ja, Verstappen gjorde det bra där. Gasly gjorde det inte så bra. Oh, det var jag som tabbade med mig. Looks like there's been a lockup. Been a lockup. We can push a bit more. Confirm. Ah, det var dåligt lopp igen. Vi måste ha bättre motorer igen. Vi har två här så jag skiter i.
Men sjua, det var inte bra. Max Verstappen over the finish line and today's winner. A wonderful result here for the Williams driver. A very impressive showing today for Williams. I wouldn't be surprised if the team's performance today won them a lot of new fans. After an intense weekend, the team ends in first place in the constructor standings. Coming up next, the teams will be taking a trip to the Sunshine State. The Hard Rock Stadium is laying down the track for a captivating race at the Miami Grand Prix. Smornes ska vi ta på han med. Ja, du är kvar då. Smornes på dig med. Vi kan börja med en research. Vi kommer säga på oss i den planen. Okej. Då kör vi en vinge. Då kör vi så länge. Mm-mm-mm.
De håller vi på med. Så. Och vi börjar deras powertrain och kolla deras motor. Ja. De kör vi i practice nu, allting. Allting går i practice, sen byter vi sen, får vi se. Sista loppet, sen kör vi någonting annat. We're in the state. Ja, det är fel igen. Nu ligger vi på 50%. With the third and final... Säg 80 i alla fall så jag nöjd. 67, nej. Fy fan. Så trycker jag fel. Dra mig bullen. Åh, vad dumt av mig. Ah, skit sak samma. I'm ready to check. Yeah, I'm ready to check, all good. Green light. Huh.
Och hur har de kört detta? Det gäller han med. Tänkte klarar du det på det tror du? Åh, det gjorde han med. Light rain. Hey. Yeah. Contact and several cars involved. Oh, there we go. Let's see what happened there. Now just take a look at the McLaren. Nah. That's the contact there. Snyggt. Radio check. Radio check, okay. Så dåligt. Så dåligt, så dåligt. Jag är riktigt dålig.
Så vi hänger med Norris eller? Vi hänger med Gasly, han är högst upp. Kom igen Norris, tar du det? Det blir 1-2, ja det hade varit snyggt. Sista loppet, sen kör jag World of Tanks då. Då får du köra själv. Jag behöver inte säga sig. Konjär, jag kan spela ut. Tomteskogen stomtar. Det var jävligt. 1-2, dra mig i prutten och kalla mig pruttlars. Snyggt. Kan jag göra? Hej Kenny! Jag trodde ingen tittade så att jag... Jag tror du dömmer mig. Ja, men titta då inte. Då får du styr nu på vägen. Dum fan. Inga mer jävla grejer händer med dig. Vi kör olika. It's a somewhat overcast day for the drivers who've now taken position on. Ja, men ändå Ken. And there is Lando Norris. They're in P1. Let's see if they can take advantage of that position. Det är så på en parkering och next for the team, it's Pierre Gasly. After an impressive qualifying performance, they're starting today just behind pole. The race start is mere seconds away. And this is it, the Miami Grand Prix. And it's lights out, and away we go. Concentration, anything can happen still. Overtake is available. Overtake available. Copy. It's a race position gained for Mercedes. DRS enable, DRS enable. Åh, jag skulle ha fått samma på han egentligen. Oh, ja. And there's an overtake from Williams. Det är väl sant att det ska vara spännande. Mitt liv är inte så spännande just nu. Mercedes moved up a place. And a new position just gained by Williams.
I'm out. I'm out. It's a race position gained for Mercedes. That sounds like someone's gone wide there. Box, box. Yeah, confirm. Happy to box at the end. Perez ligger där uppe, okej. Vettel och några till kommer köra förbi. Ja, jag kommer köra förbi. Inte så många. Understood. We are out of the RS. Okay. Alfa Romeo just moved up a place. And there's an overtake from Williams. Very good lap. Confirm. Okay, that was a purple lap. I'll let you know if the situation changes. Etta, tvåa, fan. We've just had a crash on the track.
Det är många varv kvar med, så 12 varv innan vi ska in. 12 varv är alltså 42. Ja. Så tror jag kan ta medium den tiden. Så du in då? Om åtta va? Look like a clean lap there as well, mate. Red Bull gains a place. Box and pit confirm. Box, pit confirm. It's a race position gained for Mercedes. Copy that. And a new position just gained by Williams. Oh.
And there's an overtake from Williams. Who's running wide there? Oj, vad kommer jag på han? Overtake is available. Overtake available. Okay. It was strong race. Caution on the battery. Copy. Two more laps. The last lap. Okay, well done. You've got the margin to push. Okay. DRS is disabled. DRS disabled. Jävlar, vi drar ifrån han. Just look after this tire set though. Look after it. Copy. Ett av två igen. Wins it. He's first over the line. Okay, that's the checkered flag. Yeah, thanks, guys. Nice job. Fail 84, please, mate. Fail 84. Nu blir vi plockade då. Men nu kommer jag köra lite bull and tanks efter detta. Tänkte jag. Bara för att. Ingen annan som vill spela med mig ändå. Så här sitter jag i min ensamhet. Så liten och svag på denna planet i helvete. Jag skyller av min inkedom på Anna. Ett av tvåa. Jävla gott. Lando Norris can be proud. What a fantastic performance from him. Everyone involved in Formula One dreams of seeing their driver up there on the podium.
And for this Williams driver, a podium finish will no doubt provide a huge boost for them. And after all that hard work, surely it's time for them to enjoy this moment. Williams have got to be happy with their results here. Etta, tvåa, Charles Leclerc. Ah, du ser! Nu har vi gått förbi. Jag kan detta spel. Där tar vi en paus i detta spelet tycker jag. Ingrid Young, hon får vi kolla upp. Hallå så. Åh, 5 miljoner. 1 miljon. Ja, det kan ni avvakta. Men då kan vi ta Staff och så tar vi... Kom istället. Och jag anser bara att vi... Åh, 7 miljoner. Var det en outfit då? Ja, 90. Han är alltså bra mycket. Ja, fan ska jag ta han. Vi testar. Åh, ska vi testa. På 100k. Ja, det är mycket bättre det där. Ja, det var det fan värt. Fyra komma tre. Då får jag 100k. Tack. Ja, det var det värt. Oj, det kostar lite pengar med. Det var ju de bästa. Oj, vad det kostar pengar. Jag kan ta på chassi på det. Nej, jag ska ta ett andra floor. Ja, vad det var. Okay.
Gör så här, vi går tillbaka home och så savear jag här. Jag sitter och kör ett lopp till för jag gör hur enkelt som helst. Så där tackar jag för mig för detta spelet i alla fall. Och syns vi snart igen. Puss och kram.